Snyggt, Åke. Lyft tillbaka framhjulet. Så ja. En gång till. Så ja, där nu är det uppe. Lite till. Litar ni inte för mig? Jag
ingen aning jag ska lösa det här. Vad sa du? Kör jättelugnt fram och så ger du den där i. Ja. Här. Ja, det blir bra. Så här får du bli gammal eller? Man är läsglasögonen när man behöver dem. Det kommer få bli att bara köra. Oj.
lugnt. Lite. Ja, det är lugnt. Kommer du ut? Ja, tack. Det är ju inte tio av mina. Ja, det är lugnt. Ja, det är lugnt. Dagen för vulpa än så länge. Du slog det inte, eller? Nej. Ingenting? Nej. Fan, vilken tur. Jag sätter på det. Det gick bra. Ja. Tackar. Nej, det var din som lossnade. Det är för fan min. Det var något som lossade. Ja, jag hörde det. Jag kollade det.
för fan. Är du bra Håke? Du har skadat dig? Nej. Åh, shit, jag kände det på mig när det blev tyst. Behöver du hjälp? Kan du bara ta bak dig? Vilket når du blir där? Ska jag dra uppåt? Nej, jag får bara lyfta rötter. Jag får ta ner. Når du det eller? Vänta. Ja, toppen. Så. Helvete vad det är. När jag fjädrar ut där får komma upp här. Kände mina fotleder, vad mycket det tog emot. Kom inte upp, sen jag kom tillbaka låg hojen upp och ner på halvvägs upp, så jag bara släppte min hoj och bara... Vart då? Det är en stora upp. Ja. Ja. Vi är precis upp på den där jävla branten och så sen var det stopp där. Är det en extrema nu eller? Nej, det är nog... Här kommer ju... Thank you.
du köra här eller? Det gick ju bra! Nej! Så nära! Det var faktiskt jävligt nära. Vi kör upp va? Det är lika bra. Vänta, vi kan inte dra den mer inåt. Jag blir klämd. Vänta, kosta luften. Så. Tack. Ja, men jag kör med dig. Starta hojen. Nu är du uppe. Ovanför kanten. Vad sa du? Nej. Fan, du får skaffa en sån. Ställ den upp, annars får ni ingen soppa, tror jag. Den var bara en halv decimeter till. Yes. Det är inte det jag ville göra. Fy fan!